Har du ätit något idag? Mm. Vad åt du då? Jag åt en banan vid lunch. Vadå, ovanpå allt annat ska du lägga till anorexia också, eller? Va? Kom ändå bara upp igen. Kom igen, vi går ut. Vi måste få lite färg i ansiktet. Vi ser ut som två likmaskar. Gud, vilken vidrig liknelse. Ja, om du inte vill se ut som en likmask så kom. Kom! Kom igen då, din lilla likmask. Kom! Kom då, din äckliga lilla likmask. Ja. Bara du sluta säga likmask hela tiden. Det är typ lika äckligt som gomsegel eller... vagel eller slem. Eller att jag önskar att vi kunde träffats tidigare. Innan allt blev så tilltrasslat. Vad? Vad är det här?
Inte helt hundra, men jag tror att det är hela gänget från TV-favoriten 90210. Den är helt nerblodad. Stackars Steve. Varför har du inte sagt något? Vad ska jag säga? Ja, vad ska du säga? Du skulle helst inte säga någonting alls någonsin. Ändå ska jag bara vända mig om och upptäcka att du är död, det är din plan. Vad sa de? De har precis hittat ett nytt botemedel mot cancer, så allt kommer att bli bra igen. Kör hem, är du snäll. Du, jag tänkt på en grej. Tänk hur nöjd jag hade varit om jag var Dave Stewart på 80-talet. Jag hade åkt jorden runt, snortat dyrt kokain, haft sex med groupies och allt sånt där. Och nu när jag är gammal hade jag kunnat se tillbaka på mitt liv och bara, shit, jag gjorde verkligen allt det där. Men fan är Dave Stewart? Han är andra halvan i Eurythmics. Jag hatar Eurythmics. Varför får du röka, inte jag? För att jag är vuxen. Jag är äldre än du. Inte länge till. Fan, förlåt. Förlåt, förlåt. Fan, det var jävligt dumt sagt. Förlåt. Det är ju sant i och för sig. Men du, om du var Dave Stewart på 80-talet så hade jag aldrig träffat dig.
Jag hade saknat dig. Jag vill bli varm. Det är ju iskallt. Gissa vad jag skriver. Känner du? Jag skriver: vad vill du göra om det blir sol imorgon? Frågetecken. Du. Jag har bestämt mig för att jag vill åka och träffa dem. Vilka då? Jakob och... Inte det här igen. Jo, det här igen. Vi har pratat om det här hundratals miljarder gånger. Det finns en överenskommelse, Elena. Du har skrivit under papper. Berättar du det här för du tror att jag inte vet, eller? Jag måste försöka fixa det här. Thank you.
Jag hade glömt att jag hade den här. Tack för att du kom förbi med den. Men jag har svårt att tänka mig att du kom bara för att lämna tillbaka någon gammal platta som du stulit från mig. Jag bara hittade den i en gammal låda och så kom jag att tänka på dig och på honom. Ska jag ta det som att det var första gången det hände? Hur har du haft det? Åh, alldeles prima, tackar som frågar. Hur är det med Petra? Ja, det är bra. Får hälsa från mig. Träffa din mamma, hon berättade om ditt tillstånd. När fick du reda på det? Det var en onsdag, när det regnade. Jag har en underskrift från dig som säger att du inte ska vara här egentligen. Men jag uppskattar gesten, får mig att tänka att vi åtminstone har en liten plats reserverad i den där... Men Jakob, snälla. Vill du ha en öl? Jag kan inte dricka. Men snälla. Snälla, kan du inte bara sluta? Kan du inte bara sätta dig? Jag trodde alltid att jag var adopterad när jag var liten. Jag gick till och med till skattemyndigheten och dubbelkollade att mina föräldrar verkligen var mina. Jag tror att vi är våra föräldrars samlade misstag. Greatest hit, liksom. Du har lämnat ett dubbelalbum i honom, minst. Du vet, när jag såg honom för första gången genom det där fönstret. Jag såg den där andningsmaskinen och allt det där. Såg hans... pigment, att han hade fräknar. Jag visste inte ens att bebisar kunde ha fräknar. Han såg liksom ut som en tjock liten mig. Och jag vet att jag är lik min mamma och att han är lik mig och att jag är hennes och sådär. Men vad fan. Jag vill inte säga fel ord. Vad vill du säga? Är det okej att jag röker? Alltså, det är inte det jag vill säga, men är det okej att röka? Jag tror att jag är född på fel plats. Att det var Petra och inte du och han som skulle ha varit min familj. Och jag vet att jag hade valt henne. Istället för er. Jag har alltid trott att vi skulle kunna försonas kring det här med tiden. Eller vad fan. Alltså jag har inte tid längre. Vadå, så nu vill du snabbspola igenom alla de här åren och allt som du har utsatt oss för. Och bara, oj förlåt, det var mitt fel. Och så ska det vara... Vet du hur många födelsedagar du har missat? 6. Skriver vi kort varje år? Vi har inte fått några. Skickar dem aldrig? Jag trodde till en början att du skulle ta dig ur den där Thelma Louise fantasivärlden och trodde att du skulle komma tillbaka till oss. Men jag har åtminstone honom. Jag hade hoppats att jag skulle kunna få träffa honom lite. Nej, det får du inte. Det är inte det att jag liksom försöker straffa dig på något sätt, men jag ser inte poängen med det. Han vet inte vem du är. Snälla, Jakob. Du
Du måste gå nu. Tada! Viewmaster 3D. Robin Hood. Det är som att kliva in i filmen. Hej lille John. Jag hittade en second hand butik på lunchen. Jag åkte dit. Du hade rätt, jag borde låtit bli. Jag tycker att det är så konstigt att vissa människor liksom säger att vissa saker får man lära sig att leva med. Jag tycker att man borde säga att vissa saker får man lära sig att dö med. Vet du vad jag trivdes bäst när jag var liten? Badkaret. Jag har spenderat ett helt halvt liv där, så det har förlorat lite av sin charm. Men det finns ett annat ställe. Vill du följa med mig dit? Är du okej? Jag läste någonstans att varenda atom i våra kroppar kommer från stjärnor som dog för miljontals år sedan. Och min högerhand kommer från en stjärna. Och min vänstra från en annan. Och mitt hjärta från en tredje. Cancer kommer därifrån också.
Ett, två, tre röda ljus. Ljus.